Prenumerera på Kittoons och låt den oändliga underhållningen börja. Skattletarna. Kolla, akta! Akta dig, jag vill se. Wow! Den glittrar. Ja. En fantasy-diamant. Wow. Det är en skatt. Det är godis, va? Hörru! Letar ni efter en skatt? Va? Det har jag här. Den här kartan tar er till den stora röda rubinen. Ovanför jätteturkosen. Oh. Legenden om upptäcktsresande Chupette Jones säger att det var en av... Ah! Upptäcktsresande, nu ska vi hitta den där skatten! Wow! Wow! Ja! Vad häftigt! Med en kanot och en cykel. Och en säng att sova i. Okej, vi drar! Bäst att ni stannar hemma, ni kan bli snurriga. Det här är ett farligt äventyr. Vi reser i en husbil i många hundra mil. Kolla, fortare! Åh, är vi framme nu? Kolla in husen. De vackra och de glittrar. Åh, nu måste jag faktiskt kissa. Kom nu, Koali. Vi letar där. Hallå, vänta på mig. På att de blå träden ska finnas här. Ska vi gå tillbaka till husbilen? Glöm det. Vi måste hitta den här kurvan. Ja, och skatten. Jag hittar dem. Jag hittar de blå träden. På allvar? Och en rund ledtråd. Men det finns ingenting här. Man ska först ta två steg till höger och sen ta två till vänster. Höger, höger, vänster, vänster. Vi är tillbaka på samma plats. Det finns ju inte någonting här. Kartan är fel. Det här är supersvårt. Vi kommer aldrig att hitta den stora rubinen. Eller jätteturkosen. Åh, kolla vilken cool grej jag hittade. Rund ledtråd. Ja! Nu försvinner den! Vi följer efter ledtråden! Fort nu! Mot husbilen! Koali, var inte det där din husbil? Spelar roll. Ni välte nästan husbilen. Och ni kunde ha gjort det illa. Nu är bollen borta. Ja, och skatten. Nej, titta. Skatten. Wow! Skatten måste finnas där. Wow! Det är den stora röda rubinen över jätteturkosen. Det måste det vara. Åh, vad vackert det är. Supervackert. Magic Tears! Är den bästa skatten som finns. Tror du att de trodde på det där med Chupette Jones karta? Jag vet inte, men det är så fridfullt här.
Ja! Hjärtfjärilarna. Är du beredd nu? Jag ska äntligen få se hjärtfjärilarna. Cryfail-episoden igår kväll var fantastisk. Man pratade om flygande tefat och marsianer. Men var är de andra? Jag sa ju att alla skulle hålla tiden. Fast du är ju alltid sen. Okej, men det är enda gången på hela året som man får säga jättfjärilarna. Man får inte vara sen till en sån stor händelse. Nya pyjamasar. Ja, fantastiska! Fota, fota! Det är våra pyjamasar för särskilda tillfällen. Nu måste vi skynda på, annars kommer jag att missa den stora händelsen. Kali, är allt som det ska? Jag kan inte hitta husbilen. Kao är i bilen och väntar på mig. Ja, förlåt mig. Jag är säker på att någon i Fantasyberget kan hjälpa dig hitta husbilen. Kom nu! En Pandy! Du kan skogen bättre än någon. Du måste hjälpa Koali. Fast jag vill få se fjärilarna. Kom igen, Pandy! Okej. Om vi skyndar oss och delar in oss i grupper har vi nog tid att se fjärilarna och hjälpa Koali. Vad är ditt allra sista minne av husbilden? Jag tror att jag parkerar den bland träden. Vi är mitt i en skog. Snälla, fokusera lite mer. Förlåt, men jag åt ingen frukost. Men alla, det finns äpplen här. Härligt! Picknickdags! Ja, kasta ner några. Kolla, jag hittade diamantnappen. Cammy, berätta mer om marsianer. Jag vill inte ha fläckar på min nya pyjamas. Jo, marsianerna rörde sig och gjorde konstiga läten. Och hur hittade man marsianerna? Att hitta deras flygande tefat är superenkelt. De lämnar spår på marken. Typ de här. Och de har bländande ljus. Som de. Dessutom så brukar de gömma sig mitt ute i skogar. Som den här! Se upp! Men varför springer ni? Stackars Kao. Vad kan Kao vara? Vet ni vad? Jag kommer aldrig få se jättfjärilarna. Marsianer! Vi gömmer oss! Marsianer! Min specialpyjama! Okej, det räcker. Jag vägrar att leta mera. Men Pandy, marsianerna har tillfångatagit Kao. Vilka marsianer? Nej, nej och nej! Jag försökte hjälpa till, men ni tar inte det här seriöst. Jag ska iväg och titta på jättfjärilarna. Nala hungrig, giviga picknick och nu marsianer. Jag försökte hjälpa till, faktiskt. Men de är så snurriga. Där är de! Jättfjärilarna är där bakom kullarna! Pan? Pan? Pan! Du skrämde mig! Kolis, husbil! Stackars Kao kommer bli jätterädd. Men vi är ju så nära fjärilarna. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag är inte rädd för marsianer. Jag sprang bara för ni gjorde det. Marsianerna! Kao! Hur kunde du hitta hit? Pandy, du har hittat Kao. Men hur blev det med fjärilarna? Kao och du är faktiskt viktigare för mig. Jag älskar dig jättemycket. Magic Tears! Wow!
som helst. Marsianer, de finns inte. Åh, marsianer! Kolla, Pandy! Det är dina jetfjärilar. Wow, ja. Såklart! Men att jag inte kunde fatta det. De söker sig alltid till ljuset. Som en blå stjärna. Det vill jag också göra. Får jag hjälpa till? Visst, kom upp du. Där till höger, där ser man stjärnbilden regnbågen. Coolt! Åh, vad många färger. Gravitationsnebulosan glasstrut ser du till vänster. Gravita vadå? Det spelar ingen roll. Nu kan jag se månen. Va? Men jag ser inte stjärnbilden formas som en blå stjärna. Jag vet, inte jag heller. Just den stjärnbilden är den enda som jag inte har kunnat rita än. Den är så långt borta att man inte ser den. Natti, natti, Missy. Jag försöker igen imorgon. Vad är det som händer? Vänta! Jag är bättre i den här profilen. Men jag har ju redan fotat den sidan. Hej! Vet ni var allt det där oljudet kommer ifrån? Ja, det är Missy. Missy fick ytterligare en sån där superidé. Missy, jaha! Missy, du för ett otroligt oväsen och jag försöker sova. God morgon, Wendy. Håll hammaren lite, är du snäll. Okej, då kan du ge tillbaka den. Klart. Jag har ägnat hela natten att jobba med din rymdraket! Så, nu har du chansen att få flyga till den där blå stjärnbilden! Och vi kan organisera resor till rymden för vem som helst! Ja, den kanske kan behöva justeras. Missy, jag tror knappast att den kommer funka. Men tack så mycket! Du är en fin vän. Magic Tears! Wow! Den där raketen behöver vi ju inte justera det allra minsta. Titta bara på den. Wow! Och man får till och med en instruktionsbok. Ta några bilder här. Blir vi gulliga nu? Rymdraketen! Den är ju på väg att lyfta! Wendy! Nej! Men var ju ni här inne? Jag vet inte vad jag tryckte på! Sluta gråta! Strunt i det! Ut ur raketen! Jag är ett geni! Missy, vad var det? Wendy, Lena, Lady och Lulu har rest ut i rymden! Det säger du. Och hur ska de komma tillbaka? Tillbaks? Ja, tillbaks såklart! Hur ska de ta sig tillbaka?
dags! Läskigt va? Vilken tur att vi aldrig lyfte. Vi hade ju kunnat hamna i rymden. Det är redan mörkt där ute. Den här dagen bara flög iväg. Lena, det är inte natt nu. Vi är i rymden! Fortsättning följer. Har hänt. Jag letar efter en viss stjärnbild. Vad är det som händer? Din rymdraket! Vi är i rymden! Den gömda stjärnbilden, del 2. Men vad är det? Wandy, Lena, Lady och Lulu har försvunnit i rymden. Det är en rymdraket och vi vet inte hur vi ska få tillbaka dem. Jag ville ju bara att Wanda skulle få se den där sista blå stjärnbilden. Är det där instruktionsmanualen? Vi måste läsa den. Det står säkert hur vi får ner rymdraketen. Fast hur meddelar vi det? De är ju där och vi är här. Vi kan säkert ta oss hem via en av knapparna här. Men vilken av dem? Jag slår vad om att Missy vet. Vi är mitt ute i rymden. Huh? Aj! Såklart! Cry-mobilen! Kira har väl plattan, va? Vi kan ringa henne! Det är Lena, Wandy och Lady. De ringer på min platta. Ja! Hej! Vad roligt att se er! Håll er lugna, vi ska hjälpa er. Hur? Det är din rymdraket. Vad ska vi göra? Okej, ta det bara lugnt. Raketen har knappar i olika färger. Man ska slå in en kombination för att kunna landa. Det är väldigt viktigt att ni gör allt på samma gång. Var uppmärksamma nu, för ni får bara 3 försök. Innan ni får slut på alla Magic Tears-krafter. Sifferkombinationen är... röd, röd, blå. Grön, röd, grön. Blå, gul. Okej, vi förstår. Jag trycker röd, röd och blå. Lena trycker grön, röd och grön. Och Lady trycker blå och gult. Är ni beredda? Beredda på vad? Nu! Lolo, nej! Första försöket misslyckat. Vi hänger upp och ner! Inte jag! Lulu, det var ditt fel! Ingen fara! Ni har 2 försök kvar! Kom igen! Den här gången ska vi klara det! Nu! Men, var är den? Jag kan inte hitta den gula knappen! Andra försöket misslyckat. Snurrig. Jag tror jag kräks snart. Åh nej, de har bara 1 försök kvar nu. Nu vet jag. Det står här. Den gula knappen finns på golvet. Nej, plattan har förslut på ström. Jag ägnade hela morgonen till att lära mig odla lök. Var? Missy, jag hörde inte. Var sitter knappen? Åh nej, kontakten är bruten. Vi har förlorat all kontakt med dem. Vad är det, Lulu? Va? Golvet? Golvet är en stor gul ja! Knapp. Okej, beredda. Tillsammans ska vi klara det. 1, 2 och 3. De kommer aldrig komma tillbaka. Men vad är det, Wandy? Jag var ju så nära den där stjärnbilden. Den blå stjärnan. Men jag fick tyvärr aldrig se den. Lulu, vad är det du har där? Wow,
Wendy, Wendy! Kolla mina bilder! Det är den som Lulu tog. Det är helt otroligt! Det är stjärnbilden som en blå stjärna! Från och med nu ska den här stjärnbilden vara känd som enbart Lulus stjärnbild.